Det är otroliga högriskprojekt. Man måste komma ihåg det. Man måste komma ihåg det och man måste också våga bromsa där det inte är realistiskt. Man måste kanske våga ta en annan takt. Jag själv var med om IT-bubblan. När man investerar och andra kastade pengar efter små IT-bolag. Liksom, gör det, expandera, expandera. Vad har ni för burn rate? Det var den vanligaste frågan. Det var inte lönsamt att gå först. Det var verkligen inte det. Utan det var de som låg i bakvatten och var lite smarta och satsade rätt som sen blev de stora vinnarna. Men för att knyta an, jag har själv stått så här öga mot öga med kommunalråd från Norrland och liksom Västerbotten som verkligen bara, du vet, är avfolkningsbygd. Här har vi någonting. Gud, kan vi vara med om en ny industrialisering? Kan vi skapa jobb och förutsättningar? Jag förstår lockelsen i det. Men det är också väldigt höga risker. Titta på Northvolt, titta på Skellefteå, till alla omställningar man gör där. Det är bara att hålla tummarna att det går vägen. Annars har ju många investeringar kastat. Okej, vänner.